Varför ska jag läsa på svenska? Mina elever frågar mig det ofta. De tror att läsning inte hjälper när man lär sig svenska. Med läsning lär du dig svenska snabbare och jag ska förklara varför. Jag vet hur svårt det kan vara att börja läsa. Många ord är nya och gör dig osäker. Ibland behöver du mycket tid för att förstå en text. Men låt mig säga en sak. Läsning visar dig många nya ord. Det är mycket viktigt. När du läser stöter du på ord du inte känner till. Ofta förstår du dem genom texten. Din hjärna minns ord snabbare när du ser dem ofta. Du behöver inte alltid slå upp dem i en ordbok. Vissa ord känner du igen direkt. Vissa lär du dig efter att ha sett dem 3 gånger. Med varje bok lär du dig mer. Ditt ordförråd växer bit för bit. Många ord upprepas i berättelser. Så lär du dig utan stress. Nya ord gör ditt tal lättare. Du kan säga exakt vad du menar. Det hjälper också när du lyssnar. Du förstår människor snabbare. Ord är som små byggstenar. Med få byggstenar kan du bygga lite. Med många byggstenar kan du göra mycket. Läsning ger dig dessa byggstenar. Det är en nyckel till din svenska. Läsning ger glädje och motivation. Det ger dig nya ord varje dag. När du känner till orden lär du dig reglerna bättre. Läsning förbättrar din grammatik. Du ser reglerna direkt i texter. Du märker hur man kopplar ihop ord. Din hjärna lagrar dessa mönster automatiskt. Så lär du dig grammatik utan mycket övning. När du läser hittar du många exempelmeningar. Varje mening visar hur man använder ord rätt. Så ser du ofta samma regel. Du behöver inte memorera dem. Ditt huvud kommer ihåg dem. När du läser en berättelse lär du dig tidsformer. Du ser hur man skriver dåtid, nutid och framtid. Du ser hur man förändrar verb. Även artiklarna lär du på detta sätt. Du märker snabbt när man säger ett. Med tiden blir du säkrare. Du behöver inte upprepa varje regel i huvudet. Du ser dem hela tiden när du läser. När du läser lär du dig också hur man bygger meningar. Vissa meningar är korta, vissa är längre. Du ser var verbet står. Du märker hur ord passar ihop. När du läser många texter blir din känsla för grammatik stark. Du behöver tänka mindre när du talar eller skriver. Reglerna finns redan i ditt huvud. Läsning hjälper dig också med prepositioner. Dessa ord är ofta svåra. Men i berättelser ser du dem alltid i rätt sammanhang. Du läser till exempel i huset eller på bordet. Så lär du dig formerna korrekt, utan långa tabeller. Därför är läsning ett enkelt och naturligt sätt att lära sig grammatik. Du behöver inte vara rädd för fel. Med varje text lär du dig mer. Din grammatik blir tydligare, dina meningar blir rättare. Och det bästa, du lär dig grammatik utan att det känns som arbete. Läsning ger dig idéer för ditt eget skrivande. Om du läser mycket ser du hur andra människor skriver sina tankar. Du ser vilka ord de använder och hur de bygger meningar. Ditt huvud lagrar dessa exempel. Senare kan du använda dem för dina egna texter. Så blir det lättare för dig att sätta dina tankar på papper. Ofta är det svårt att hitta den första meningen. Men om du har läst mycket kommer idéerna snabbare. Du minns ord och fraser du läst. Då kan du inkludera dem i dina egna texter. Läsning visar dig också olika teman.
I en deckare lär du dig skapa spänning. I en kärlekshistoria ser du hur man beskriver känslor. I en reseskildring läser du hur man beskriver platser och människor. Allt detta ger dig idéer för dina egna texter. Du kan prova och förändra din stil. När du läser mycket växer ditt ordförråd. Med fler ord kan du uttrycka dina tankar tydligare. Dina texter blir mer färgglada och intressanta. Läsning hjälper dig också att hitta en bra struktur. Du ser hur berättelser börjar, hur de fortskrider och hur de slutar. Så lär du dig planera egna texter. Läsning ger dig alltså inte bara nya ord, utan också bilder, idéer och exempel. Det visar dig hur andra skriver och gör ditt skrivande starkare. Ju mer du läser, desto lättare blir din egen text. Men vet du vad som är ännu bättre? Läsning gör dig säkrare när du pratar. När du läser många texter ser du ord och meningar om och om igen. Din hjärna kommer ihåg dessa mönster automatiskt. Senare när du pratar kommer de rätta orden snabbare. Du behöver inte tänka länge på vilken form eller vilket ord som passar. Genom att läsa får du ett större ordförråd och med fler ord kan du prata bättre. Du kan uttrycka dina tankar tydligare och hitta passande ord för många situationer. När du läser hör du språket i ditt huvud. Du ser hur meningar låter och hur man kopplar ihop ord. Därmed övar du också på att hitta rätt rytm. När du pratar minns du dessa strukturer. Du kan använda dem utan att tänka mycket. Läsning visar dig också uttryck och fasta fraser. Dessa hjälper dig att prata mer naturligt. Om du känner till sådana uttryck låter du flytande och självsäker. Dessutom gör läsning dig modigare. Du vet att du känner till många ord. Denna känsla ger dig självförtroende när du pratar. Ju mer du läser, desto lättare blir det att prata med andra. Du är mer avslappnad eftersom du redan har många ord och meningar i ditt huvud. Läsning är alltså en tyst träning för bra tal. Läsning driver ditt lärande starkare framåt än något annat. Om du vill växa finns det ingen väg runt läsning. Läsning ger dig ord, grammatik och många exempel. Ditt huvud tar upp allt, även om du inte märker det genast. Varje gång du läser en text övar du omedvetet. Du ser hur ord passar ihop och hur man bygger meningar. Det hjälper dig vid tal, skrivande och förståelse. Andra metoder är också användbara. Du kan göra övningar, lyssna på ljudtexter eller prata med människor. Men läsning ger dig mer eftersom du får mycket information på kort tid. I en enda bok kan du se tusentals ord. Du ser regler direkt i texten, utan tråkiga tabeller. Din hjärna lagrar dem genom repetition. Läsning visar dig också hur språket låter i verkliga situationer. Berättelser, tidningar eller bloggar ger dig språk som det verkligen används. Du lär dig inte bara orden utan också rätt ton. Så låter din svenska mer naturlig. En annan fördel är att du kan läsa var som helst. Du behöver ingen lärare, ingen kurs och inga partners. Du kan själv bestämma när och hur länge du läser. Det gör dig oberoende. Med varje sida växer din kunskap. Om du läser regelbundet kommer du märka att andra saker blir lättare. Grammatikövningar är mer begripliga eftersom du redan känner till reglerna. Samtal blir lättare
eftersom du har orden i huvudet. Skrivande blir enklare eftersom du känner till många exempel. Därför är läsning den starkaste motorn för ditt lärande. Det finns ingen snabbare väg. Med varje bok växer din svenska. Med varje berättelse blir du säkrare. Läsning är din nyckel till verklig framgång. Att göra framsteg synligt är mycket viktigt när man lär sig. När du ser dina framsteg förblir du motiverad. Siffror hjälper dig att förstå värdet av läsning. Tänk dig att du läser bara 10 sidor varje dag. Det är inte mycket tid, kanske 20 minuter. Men på ett år är det över 3000 sidor. Då lär du dig mer än 3000 nya ord. Det är en stor framgång som du själv har uppnått. Sådana siffror visar tydligt. Varje litet steg räknas. Läsning ger dig inte bara kunskap utan också en stark känsla av att du gör framsteg. Tack för att du tog dig tid att prata om läsning med mig. Jag tycker det är fantastiskt att du förblev nyfiken och ville veta varför läsning är så viktig. Kom ihåg, varje sida räknas, varje nytt ord tar dig ett steg längre. Det behöver inte vara perfekt, huvudsaken är att du fortsätter. Gör dig inte stressad, utan se läsning som något vackert och spännande. Jag hoppas att du nu har fått lust att börja läsa. Lycka till på din väg och tack för att jag fick följa med dig.